Välkommen upp på scen, säger vi till Johannes Ivarsson. Tack så hemskt mycket för det. Jättekul att se så många här inne idag. Och framförallt underbart med sovmorgon på en fredag. Det känns riktigt, riktigt gött. Och jag tror att alla här inne har hört historien om det ensamma geniet. Personen som sätter sig vid sin laptop, kodar fram en hemsida och några år senare så är han miljardär. Känner ni igen det? Vi har sett det i filmer som The Social Network om Mark Zuckerberg och Facebook, som ni ser här, tidiga dagar på Facebook. Och med flera andra entreprenörer. Men är det verkligen så det ser ut i verkligheten? Är det egentligen så här det går till? Ja, det är precis detta som jag ska försöka reda ut här under morgonens föreläsning. Låter det bra? Gött, då kör vi. Mitt namn är Johannes Ivarsson och jag driver startup-acceleratorn Think här i Helsingborg. Och ni vet väl alla vad en startup-accelerator är för någonting? Eller? Nej. Tänka sig. Hur många här inne känner till begreppet startup-accelerator? Oh, det var ändå några stycken. Kul. Men för alla er andra som inte vet vad en accelerator är för någonting så ska jag försöka förklara det. Men det är inte helt lätt. Jag är inte ens säker på att min egen mamma riktigt förstår vad jag gör på dagarna. Men jag ska göra mitt bästa. Känner ni igen de här bolagen? Spotify, Skype, Klarna. Svenska digitala succébolag. Och det är precis den här typen av bolag som vi jobbar med. Fast i ett mycket tidigare skede. Så digitala bolag med potential att bli globala framgångssagor. Och de här bolagen hjälper vi på ett specifikt sätt. Vi ger dem ett 3 månaders program. Och det här programmet kör vi 2 gånger per år. Programmet består av primärt 2 olika delar. Det första är en utbildningsdel med workshops. Vi har workshops varje vecka i allt ifrån försäljning, digital marknadsföring, sökmotoroptimering, förhandlingsteknik och mycket, mycket annat. Lite grann som en mini-MBA fast för entreprenörer. Den andra delen handlar oerhört mycket om nätverk och relationsbyggande. Där vi försöker ge de här entreprenörerna nätverk som de aldrig någonsin hade kunnat få tillgång till om de hade suttit hemma på kammaren och utvecklat sitt bolag. Så vi har ett mentornätverk med erfarna entreprenörer som har gjort resan själva. Vi har ett nätverk med internationella rådgivare såsom Yahoos vd i Kanada och före detta innovationschefen på Walmart. Och så har vi såklart ett investerarnätverk, dels med affärsänglar men framförallt med stora svenska riskkapitalbolag som Creandum, Northzone och EQT Ventures som vi är väldigt stolta över. Så varje dag så ser jag inifrån allt det som entreprenörer går igenom. Och jag kan försäkra er om att det är inte riktigt så enkelt som det ser ut på film. De här företagen gör generellt sett ett antal olika misstag. Speciellt bolagen i tidigt skede har en tendens att göra en hel del sådana misstag. Och för att illustrera det första misstaget som dessa bolag gör så ska jag ta med er in i musikens värld. För att driva ett startup-företag, det är lite grann som att spela i ett band. Och ni som har hört mig innan känner väl till detta. Jag har spelat trummor sedan jag var så här gammal. Och har sett en hel del likheter mellan just att starta band och starta bolag. För det första måste du ha olika kompetenser. Du behöver en basist, trummis, gitarrist och en sångare. För annars låter det inte så där jättebra. Du startar ofta i ett garage. Du måste jobba stenhårt för att få till det första säljet, din första spelning. Och sist men inte minst måste du göra någonting som sticker ut och någonting som känns äkta. Så låt mig illustrera det här genom att presentera min gode vän John Lennon. John och hans 3 kompisar fick för sig att musik, ja men det är någonting som vi verkligen vill satsa på. Det är ju riktigt, riktigt kul. Vi ska viga våra liv till detta.
Så de träffades, de ringde till varandra och sa, nu borde vi träffas. Och så satte de sig ner och började planera. De gjorde en perfekt plan. De skrev, så här många låtar ska vi ha med på skivan, så här ska vi göra för att marknadsföra den. Och sen började de exekvera. De satte sig i studion, spelade in låtarna, valde namnet The Beatles, satte det på omslaget på skivan och bam! Så var de en succé över en natt när de hade släppt den här plattan. Just för att de var så otroligt duktiga på att planera. Eller? Nej, så var det faktiskt inte alls. Utan Beatles började här. På Reeperbahn. Denna ökända bargata i Hamburg. Där de åkte över helg efter helg under flera år och spelade. På antagligen ganska sunkiga klubbar. Och jag tror inte det lät så där jättebra till en början heller. Men efter några år så hade de lärt sig en extremt viktig sak. De hade fått en förståelse för vad publiken älskar. Vad det var deras kunder egentligen ville ha. Och precis samma sak är det med entreprenörer. Man fastnar så lätt i planeringsstadiet. Man planerar och planerar. Man ska ha en perfekt produkt när man släpper den på marknaden. Och två år senare när man har lagt ner massor med tid och pengar på att utveckla den här produkten och släpper den, så visar det sig att ingen vill ha den. Man glömmer helt enkelt bort den grundläggande förståelsen för vad kundens behov är. Så därför så jobbar vi på Think med The Rockstar Method. Eller Lean Startup som det kallas i alla andra delar av världen förutom i Helsingborg. Lean Startup är en metod som kommer ifrån Silicon Valley ursprungligen, som så mycket annat inom den digitala sektorn. Och den handlar just om det här att gå från idé till handling på ett snabbt och effektivt sätt och hela tiden ha kundens behov i fokus. Så många som startar bolag idag har tankesättet build it and they will come, som ni kanske känner till. Alltså bygga en produkt och sen kommer kunderna flockas till den om den är tillräckligt bra. Men tyvärr så funkar detta väldigt, väldigt sällan. Och det är det här tankesättet som vi vill vara med och förändra till ett mer kundorienterat tankesätt. Så låt oss gå in på misstag nummer 2. Också ett extremt vanligt misstag, och inte bara i nystartade bolag, utan jag tycker man ser det här misstaget generellt sett. För ungefär en vecka sedan så blev jag inbjuden till ett stort företag. Deras ledningsgrupp hade framtidsdagar och de verkar i energibranschen. Och ni kan själva tänka vilka enorma utmaningar det här bolaget står inför. Deras kunder är inte längre kunder utan producenter med egna solpaneler på villataken. Alla skriker efter grön energi och kraven på detta bara ökar dag efter dag. Och alla vill förbruka allt mindre energi. Ingen lysande framtid för ett företag som lever på att sälja kilowattimmar. Så vad ska man göra då? Hur ställer man sig till en sån här förändring på marknaden? Jo, just det här bolaget, de hade börjat kontakta sina kunder och involvera dem i utvecklingsprocessen. Och så långt var allt gott. Men är det verkligen så enkelt att man bara samlar ihop sina kunder och frågar dem, vad vill ni ha i framtiden? Ja, kanske inte riktigt. Och det här är precis samma sak som våra entreprenörer gör. Det här misstaget som vi ser gång efter gång efter gång, och som vi även ser på det här stora bolaget som var på väg att göra precis samma misstag. Så vad är det då för misstag som både stora och små bolag så ofta gör i innovationsarbetet? Jo, jag ska illustrera det med ett enkelt exempel. Låt säga att jag ska göra en digital kokbok, en kokboksapp. Och nu har vi ju lärt oss att man måste prata med sina kunder. Så jag frågar min pappa, för han älskar att laga mat. Han är en potentiell kund. Så låt oss se hur det samtalet skulle kunna se ut. Så, vad säger pappa när jag pratar med honom? Pappa, jag har en grym affärsidé. Har du några minuter? Ja, såklart. Använder du din iPad mycket? Ja, den är så cool. Jag älskar den. Skulle du köpa en kokboksapp? Ja, jag älskar kokböcker.
Det låter superbra. Kommer det att finnas vegetariska recept också? Lysande. Här har jag ju fått svar på alla mina frågor. Han vill köpa min app. Nu är det bara att sätta sig ner och bygga den. Och dessutom har jag fått reda på att han vill ha vegetariska recept också. Men är det någonting som inte är bra med den här intervjun? Låt oss istället titta på vad pappa tänker när jag ställer de här frågorna till honom. Jag har en grym affärsidé. Har du några minuter? Ja, såklart. Åh, han är en riktig entreprenör. Jag blir så stolt. Använder du din iPad mycket? Ja, den är supercool. Jag älskar den. Jag kan kolla mejlen på den, men jag har fortfarande inte riktigt kläm på hur Skype fungerar. Jag borde be honom hjälpa mig igen. Skulle du köpa en cookbooks-app? Oh, jag älskar kokböcker, det låter superbra. Kommer det att finnas vegetariska recept också? Men jag har ju redan mina favoritkokböcker. Och vänta nu, att laga mat är ju så rörigt och min iPad kommer säkert bli smutsig. Men om min son har gjort det, ja, då måste jag ju bara prova. Men vad är en app nu igen och hur köper jag en app på min iPad? Jag måste byta ämne fort. Så, hur ska man göra egentligen? Jag har sagt att man måste fråga kunden och det är precis det vi har gjort här. Men det är uppenbarligen fel. Och i detta ligger misstag nummer 2 som så många entreprenörer och även större företag gör. Nästan alla ställer frågor om en kunds potentiella framtida behov. Eller om en kunds potentiella framtida betalningsvilja. Och det finns ett extremt stort problem med detta. Det är att människor generellt sett inte vet speciellt mycket om sina framtida behov. Och det finns ett briljant citat av Henry Ford som jag tycker sammanfattar det här på ett otroligt bra vis. Så det är alltså strängt förbjudet att ställa frågor om framtiden. Vad man istället ska göra är att ställa frågor som rör det förflutna eller nutiden. Så låt oss återvända till kokboksexemplet och se vilka frågor som är rätt att ställa. Pappa, när använde du din iPad senast? Vad använde du den till? Har du någonsin använt den i köket? Har du någonsin köpt en app? Vilken? Varför? Vad betalar du? Använder du kokböcker? På vilket sätt? Hur ofta? När? Vad gillar du inte med dina kokböcker? Och vilken var den sista kokboken du köpte? När och varför? Och alla dessa är frågor som på ett enkelt sätt tar reda på pappas grundläggande behov. Utan att han känner sig tvingad att svara på mina entusiastiska frågor om en kokboksapp. Och märk också att jag säger inte ett enda ord om min potentiella produkt, om den produkt som jag vill bygga. Det nämns inte kokboksapp någonstans här. Utan jag försöker bara kartlägga kundens behov. Och detta är jättesvårt, för det är så frestande att ställa ledande frågor. Man vill ju få bekräftelse på att den idén man har är bra. Man vill ju bara att han ska säga, ja, det här är super. Kör på detta, en cookbook-app är helt rätt. Men då gäller det att komma ihåg att det är aldrig kunden som ska berätta för er företagare vilken produkt det är ni ska bygga. Det är alltid, alltid ert jobb. Ni måste vara kreativa och hela tiden ligga steget före.
Så låt oss återgå till Facebook och filmen The Social Network. I en scen i den här filmen så ser vi ett klockrent exempel på hur man kan göra när man skapar produkter baserat på en förståelse för ett behov. Mark Zuckerberg, han sitter på en föreläsning på Harvard, varpå hans kompis knackar honom på axeln och frågar: "Du, den tjejen som sitter där framme, vet du om hon är singel eller inte?" Och istället för att svara på detta så tar Mark Zuckerberg sin ryggsäck, reser sig upp och springer hem till sitt korridorsrum. Han sätter sig framför sin laptop och börjar koda. Han kodar funktionen att människor på Facebook ska kunna visa sin relationsstatus. Och jag tycker detta symboliserar så extremt väl en entreprenörs roll. Det var ingen som sa till Zuckerberg att bygga en relationship statusfunktion. Utan han förstod detta genom att lyssna på sina användare och betrakta deras beteende. Och behovet de hade, det var uppenbarligen att förstå om tjejen eller killen i deras klass som man var lite sugen på var singel eller inte. Hur den här funktionen sen skulle byggas eller hur designen på det skulle se ut, ja, det var det helt och hållet upp till Facebooks team att avgöra. Så det handlar alltså om förståelse. En ödmjukhet inför att vi inte vet allting. Och om en ständig nyfikenhet inför våra kunders framtida behov. Så, nu vet vi vad kunden vill ha. Och det första viktiga steget från tanke till handling är därmed avklarat. Vi vet nu, eftersom vi har gjort det här jobbet innan, kundens behov. Och också vad de vill att vi ska göra för någonting. Så nu är det väl bara att sätta sig ner och börja utveckla sin app. Ja, till viss del så är det ju så. Men det finns ett antal saker att tänka på när man ska börja bygga sin produkt och ta steget vidare. Och såklart fler misstag att undvika. Som entreprenör så har du en oerhört viktig resurs. Nämligen tiden. Så det gäller att testa din produkt mot marknaden på ett så effektivt sätt som möjligt. Utan att slösa bort en massa tid och kapital. Vem vet, du kanske bygger en produkt som ingen vill köpa. Och desto kortare tid du har lagt ner på att utveckla den, desto snabbare får du svar och slipper slösa med både dina och andras tid. Så för att göra detta så finns det en mycket enkel metod som har använts av både arkitekter och designers i åratal. Nämligen att skapa en prototyp och sedan testa detta mot sina kunder. Och här kommer ytterligare ett oerhört vanligt misstag in i bilden. Många ser en prototyp som en sämre version av den slutgiltiga produkten. Men det är inte alls syftet med en prototyp. En prototyps absolut viktigaste uppgift är att testa de antaganden och de hypoteser som man har om omvärlden om sina kunder. Och dessutom så fungerar en prototyp på ett perfekt sätt för att avvärja de risker man står inför i produktutvecklingen. Vi kan ta Nike som exempel. När de skulle lansera sitt Fuel Band så var de ett av de absolut första varumärkena på marknaden att göra detta. Och produktutvecklarna, de satt på kontoret och funderade: hur ska vi göra egentligen för att få in all den här tekniken i gummiarbandet? Ska vi koppla upp det mot en dator eller mot telefonen? Massor med tekniska frågor. Men det fanns en grundläggande fråga som var viktigare än alla andra. Och det var: skulle folk överhuvudtaget vilja bära ett gummiarmband på handleden? Så de bestämde sig slutligen för att skapa en prototyp i form av ett gummiarmband. Ingen elektronik, inga avancerade funktioner överhuvudtaget, utan ett dumt gummiarmband. De kontaktade leverantören i Kina, skickade över de här armbanden till USA. Kostade några cent styck kan jag tänka mig.
Och sen delar de ut det till ett antal personer i målgruppen. Någon månad senare så frågade de här personerna om de hade använt armbandet. Och fick svaret att ja, jo, men det kändes så här sportigt. Jag kände mig lite freck och frän när jag hade det här armbandet på mig. Så det visade sig helt enkelt att de här personerna gillade att använda sportiga gummiarmband. Och med endast några cent i insats så hade Nike därmed avvärjt den största och viktigaste risken inför lanseringen av sitt Fuelband. Så hur kan man jobba med prototyper i energibranschen? Jo, om vi återgår för en stund till våra vänner på det här stora energibolaget och tänker oss att de, efter att de har pratat med sina kunder, har förstått att deras behov är att de vill få bättre koll på sin elförbrukning. Så behovet finns där, och den lösningen som energibolaget tänker sig är en app för att konsumenterna ska kunna få bättre koll på sin elkonsumtion. Jättebra. De flesta hade nog satt sig ner och börjat skissa på appen. Hur ska designen se ut? Hur vill vi att funktionerna ska fungera? Och sen så satt ihop ett team och börjat utveckla den här appen. Men jag skulle, tro det eller ej, vilja föreslå en annan väg framåt. Varför inte lägga upp en enkel hemsida som kort beskriver appen och vilka funktioner den har, och sedan ber de intresserade kunderna att signa upp med sin e-mailadress så att de kan få tidig tillgång till den här appen så fort den är släppt. Den här hemsidan kan man sedan marknadsföra enkelt via kundutskick. Man skickar ut fakturor och kundbrev säkert varje månad. Enkel marknadsföringskanal som redan finns. Och sen uppmuntrar kunderna att gå in och signa upp här. En sån här hemsida tar max en dag att göra. En app tar kanske ett halvår att bygga. Jag byggde den här hemsidan igår på en timme kanske. Och då är jag ändå ingen utvecklare. Så verktygen finns där. Det gäller bara att förstå hur man kan använda dem. Och ganska snabbt så kommer man att få svar på om den produkten man har tänkt bygga är någonting för marknaden överhuvudtaget. Om det inte är det, ja, det är ju jättebra. Då behöver vi inte lägga en massa tid och resurser på att bygga en app som ingen egentligen ändå kommer att använda. Men om det funkar, då vet vi också det. Och vi kan börja bygga en enkel app, släppa den på marknaden, testa mot kunderna, få in feedback, bygga nya funktioner och vidareutveckla appen. Och det här är inget påhittat knep som jag hittade på igår när jag byggde den här hemsidan. Utan här har använts av massor med stora bolag, däribland Dropbox. Känner ni till Dropbox? Yes. I början av deras karriär så var de runt hos riskkapitalister och skulle resa kapital för den här produkten. De hade ingen färdig produkt, tekniken funkade inte jättebra. Utan den var ganska så här, halvkrasslig. Så de gick runt från riskkapitalbolag till riskkapitalbolag och sa vi ska bygga en fildelningsapp. Och alla bara skakade på huvudet och sa, inte en till, det finns ju tusentals. Varför ska vi ens bry oss om att prata med er? Och de gick från kapitalist till riskkapitalist till riskkapitalist till riskkapitalist. Ingenting hände. Och grundaren blev så frustrerad så han gick hem på kontoret, satte sig framför datorn och gjorde en screencast. Vet ni vad screencast är för någonting? Ja, det är när man tar och spelar in det som händer på skärmen som en film. Kort och gott. Så han la en mapp på skrivbordet, döpte den till Dropbox och där låg lite filer på skrivbordet. Och sen tog han den här filen och drog den upp till mappen som heter Dropbox. Ingenting hände rent tekniskt förutom att han flyttade en fil. Under tiden han gjorde så berättade han att ja, när jag flyttar den här filen till den här mappen då synkas den mot den här mappen, mot min webbserver på internet och jag kan dela den med massor av vänner. De hade alltså ingen färdig produkt. Den funkar inte överhuvudtaget. Men han visade på ett visuellt sätt hur den här produkten skulle kunna funka. De hade identifierat sin målgrupp. Det var hackers, unga grabbar och tjejer i Silicon Valley som ville använda den här produkten. Och publicerade därför den här videon
på ett hackerforum. En vecka senare så hade folk kommit till deras hemsida och skrivit upp sig med sin e-mailadress. 70 000 personer hade skrivit upp sig och sa, det här är ju en suverän lösning, det här vill vi ha. De gick till riskkapitalisterna och den här gången var det inte no, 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 utan det var yes, kan vi få investera i er? Och det blev nästan slagsmål om vem som skulle få investera i detta bolaget. Så kraftfullt kan en prototyp vara som ett verktyg, även om det inte gör någonting överhuvudtaget. Och det fjärde och sista misstaget som alla gör gång på gång och som är så otroligt, otroligt lätt att prata om, men som jag inte egentligen har en aning om hur man ska lösa, det är att vi är så livrädda för att göra de här misstagen. Och jag själv är inget undantag alls från den här regeln. Men jag vet att om vi ska komma någonstans så måste vi våga göra de här misstagen. Tänk er en forskare på universitetet. Den här forskaren jobbar stenhårt för att göra ett stort banbrytande genombrott. Han gör experiment efter experiment, han ställer upp hypotes efter hypotes och han misslyckas om och om och om igen. Men förhoppningsvis kommer han varje gång närmare en lösning. Och jag tror att detta tankesätt kan vara till hjälp för oss alla när vi provar saker. När vi vill utveckla nya produkter. Se på det som en kreativ forskningsprocess där misslyckanden bara är en del i vägen framåt. På så sätt avdramatiserar man misslyckanden. Man vågar prova och ställa upp nya hypoteser. Misslyckas och misslyckas på nytt. Så vad jag hoppas det är att denna föreläsning har gett er ett antal verktyg för att identifiera de här vanliga misstagen som ofta begås i en innovationsprocess. Överdriven planering istället för handling. Risken att fel frågor ställs i innovationsarbetet. Och slutligen att man bygger alldeles för avancerade, komplexa produkter istället för att skapa smarta prototyper. Och vi kommer alla att fortsätta planera istället för att handla. Vi kommer alla fortsätta att ställa fel frågor till våra kunder. Och vi kommer fortsätta att bygga alldeles för avancerade produkter. Och det gör egentligen ingenting. Men det jag hoppas det är att varje gång man gör ett sånt här misstag så har ni nu fått insikter om hur man kan identifiera dem och bli lite bättre gång för gång. Slutligen så finns det en sak som vi alla här kan göra för att göra Helsingborg till den staden där flest framgångsrika bolag kommer på fötter. Tänk er om vi tillsammans kunde göra Helsingborg till en stad där vi hjälps åt i en strävan efter att fler och fler bolag ska lyckas. Och våra entreprenörer behöver de här potentiella kunderna att intervjua och ställa kluriga frågor till. De behöver nytänkande bolag som vågar ta sig tid med de här kanske ibland galna idéerna. Och vem vet, kanske blir den första betalande kunden för de här entreprenörerna. Så vill ni vara med oss på den här resan och stötta dessa entreprenörer så kom jättegärna och prata med mig efteråt. Tack så mycket. Tusen tack. Tack. Tack så mycket Jonas. Tack. Du, alla har inte riktigt koll på Think. Nej. Hur ni arbetar. Kan du snabbt dra lite vad ni befinner just nu i er jobbprocess? Absolut. Som jag sa så kör vi 2 sådana här 3-månaders program per år. Vi har nyss, faktiskt för en vecka sedan, avslutat rekryteringsrundan inför vår nästa batch, som de här programmen kallas. Vi kommer ta in 8 stycken superspännande bolag från hela världen hit till Helsingborg och jobba med dem under 3 månader med start den 1 mars. Så just
Där befinner vi oss i nuläget. Fullt upp med planering, ja, helt enkelt. Och historiskt sett, vi har jobbat med 50-tal bolag, ja, genom historien sedan 2012. Och ni kanske känner till Fieldly eller Bilprospekt som kanske är de mest kända exemplen här i Helsingborg på de som har lyckats väl. Kul. Kul. Tack. Mm. Har publiken några frågor? Glasklart allting. Oj, oj, oj. Bra föreläsning. Du kan en grej. Tack. Perfekt. Du kan stanna kvar på scen. Du ska få ett pris. Eller ett pris. En tackgåva. Utav Helsingborgsregionen och inget annat. Fantastiskt. Lite gottigt där. Underbart. Fredagskvällen räddar. Ja, precis. Kaffe, lakrits och chips. Tack. Tack så mycket. Tusen tack. Tack så mycket.